Tjena på, välkomna ska ni vara till en helt ny YouTube-video. Vi är live just nu på Twitch och vi kommer att reagera på era FIFA 21 starterlag. Ni ser, alla skriver hej till er. Och ni som kollar på YouTube-videon och inte följer med på Twitch, gå in och följ med på Twitch, okej? Okay? För det här, allting händer. Vi spelar in just nu videon och vi kommer gå in och reagera på era lag som ni har skickat in till mig. Jag bad er att skicka in lag till mig. Oh shit, chatten går helt... Oh shit! Där har vi Liam, vi har Oliver i chatten, vi har... Ni ser, det är alla, hela gänget inne liksom. I alla fall, följ med på Twitch för att inte missa framtida streams. Vi kommer gå in och reagera på era lag. Om ni vill ha mer sånt här i framtiden när jag reagerar på era lag, gilla den här videon. Chatten, hur många likes ska vi ha? Chatten, låt oss ha ett like-mål. Okej, okay, så de flesta skriver 1000 likes. Om inte vi får 1000 likes på den här videon, jag kommer lägga ner min YouTube-karriär. Okej, okay, kanske inte, men likea den här videon, okej? Okay? Hjälp en broder liksom. I alla fall, låt oss köra igång. Vi kör igång. All right, YouTube. Vi har loggat ut från våran Twitter, så de jag följer kommer inte hamna längst upp nu, så det blir fair för allihopa. Min chatt kommer ligga här, så de kommer också hjälpa till med uppgraderingar för varje lag vi kommer gå igenom. Och yes, följ upp som sagt på Twitter, på Twitch för att inte missa någonting. Följ upp på Twitter, följ upp på Instagram för att inte missa när jag lägger ut såna här, att ni ska skicka in lag till mig. I alla fall. All right. Låt oss reagera då på första laget. Okej, okay, chatten, är ni redo? Jag är redo. Vi har Alvin, han skriver: detta har jag tänkt mig, verkar vara lite snygg. Låt oss kolla på laget bara, Okej, okay, han har Richarlison, chatten. Han har Torres, han har Foden. Han har Alan från Everton, så han kommer få bra länkar. Ake, James. Det här är ett bra startlag. Chatten, vad tycker vi om det här laget, chatten? Vad säger vi? Vad har ni för uppgradering till honom? Jag säger en bättre högerback. Okej, okay, du behöver Foden i offensivet. Du har två defensiva, Alan och Sissoko. Det ser bra ut, eller hur? Bort med Mendy. Mendy kommer kosta ganska mycket i början. Han lämnar inte Bravo. Okej, okay, så Bravo spelar inte i City. Tror jag inte. Så han kommer du förmodligen inte kunna ha. Så det är den. Låt oss gå vidare till nästa lag, chatten. Bättre målvakt, det är våra tips till honom. Nästa lag, vi har, ni ser inte det här så bra. Så han har Greenwood, Richarlison. På ytterbackar har han Tierney och James. Okej, okay. Han har Ake, Sunyuku. Philips har ett dåligt kort, okej, okay. Det är disrespect på Philips. Men han har fått ett jävligt dåligt kort faktiskt. Jag hade tagit ut Philips. För att han har 66 pace. Han har 73 försvar. Så jag vet inte om man ska ha honom som defensiv. Och sen Oxlade-Chamberlain kan man också uppgradera. En Dombele. Jag vet inte, alltså ditt defensiv ser dåligt ut, okej, okay? Ditt mittfält, vi säger så här, ditt mittfält ser inte så bra ut. Backlinjen ser jättebra ut. Henderson, decent. Greenwood bra, Richarlison bra. Saka, där har vi ett problem. Ni ser, alltså ni kan läsa här också. Ni som kollar på YouTube-videon, ni kan läsa detta och ta hjälp liksom, ja, whatever. I alla fall, så Saka har rättat ut. In med Fred i detta laget, som någon skrev i chatten. Bort med Chamberlain. In med en offensiv spelare tycker jag i mittfältet. Och en till defensiv. Philips måste ut tycker jag. Decore, sant? Decore kan man ha. Okej, nästa lag, chatten, nästa lag. Vidare till nästa lag. Vi ska försöka reagera på så många lag som möjligt under så kort tid som möjligt. I alla fall, my man Jontes HD, han är inne i chatten just nu. Det här är laget som han har tänkt att bygga. Boateng, Klosterman, Gulaschsoppan. Fin trio där. Mbabu, Beast, Gaia, Beast. Llorente, Beast. Vi har Royce som har typ 80 pace, tror jag. Men jag tror det där kortet kan ändå vara ganska bra faktiskt. Zakaria har ett bra kort. Martins, Ben Yedder och Dembele. Det är fan ett bra, det är jävligt bra trio där fram också. Men det kommer vara ett dyrt lag egentligen. Jag tror det här laget kommer vara jävligt dyrt. Speciellt i början. Jag tror, gör inte Dembele, Ben Yedder, Royce, Zakaria kommer vara de dyraste i laget. Och de kommer kosta minst fucking 300-400k. Kommer köpa 12 000 FIFA points, skriver jag inte. Jag vet inte om du kommer ha roll med detta ändå eller inte, alltså. Det beror på hur mycket du grindade i början, men laget ser fett bra ut. Jag kommer inte säga att uppgradera någonting, för det laget ser jävligt bra ut. Men det ser lite för dyrt ut, förstår jag menar. I alla fall, ni ser detta laget va? Ja, ni ser. Han har Mukiele som högerback. Okej, okay, Mukiele. Någon skrev Saul ut. Någon skrev in med Saul istället för Llorente. Jag vet inte om jag kan hålla med det där. I alla fall, vi har uppe Mukano. Vaslik, jag har ingen av vem detta mål. Men målvakter, man vet aldrig hur bra de är än. Det här laget ser jävligt bra ut. Laimer ser jävligt bra ut. Och Willian, lite för seg för att vara ytter. Men alltså det är ett bra overall lag, chatten. Det är också, Zaha kommer vara dyr. Hernandez kommer vara lite dyr. Richarlison tror jag kommer vara dyr. Men resten av laget kommer inte vara så överdrivet dyrt faktiskt. Men Willian, längtar till FIFA 21. Är detta FIFA 22? Ja, detta är FIFA 22. Mm.
Allt bra utan Viljan. Okej. Så folk säger till dig, ta ut Viljan. Men han kör Viljan som cam dock, chatten. Chatten, Viljan som cam är ändå en shout alltså. Jag tror Viljan som cam kan vara ganska bra. Jag hade inte bytt ut Viljan. Kör kvar så här. Jag ser jag har kvar det här laget. Vad säger vi, chatten? Ungefär så här hade mitt starterlag varit. Billigt men beast. Okej. Diego Jota som spelar i Liverpool nu. Richarlison på off-cam. Sarr spelar inte i Premier League väl? Chatten, har jag fel? Så han kommer vara lite svår att länka. Så där måste du ta ut faktiskt. Backlinjen ser helt okej ut. Doherty är lite för seg. Tror du Sarr går till Liverpool? Okej, om han går till Liverpool så fair enough. Berge 68 pace, 76 försvar, 85 fysik. Jag vet inte alltså. Och Keita. Ut med Keita alltså. In med Jedlin på högerback. Jedlin har typ 68 i fysik eller någonting. Så han hade jag inte kört som högerback, okej. Vidare till nästa lag. Ni ser detta va? Ni ser det här. Okej, så här är laget. Ser ni det här? Alberto Moreno. Jag visste inte att han spelade där. Vänta, är han nyförvärvt? Jag visste inte ens om det där. Guedes, Odegaard, Llorente, Fernando, 66 pace. Kan funka i början av spelet. Vi får se när FIFA kommer ut. Men där hade jag uppgraderat honom faktiskt. Isak kommer vara OP. Tror du det? Tror du Isak kommer vara OP? Rodrigo på höger mitt. Ruben Pena, inte den bästa pacen. Vilken högerback kom vi fram överens, kom vi överens om igår, chatten? Var det inte Marcos? Kappa, det var Kappa vi kom överens om. Kappa högerback, chatten. Kappa högerback. Mittbackarna ser bra ut. Det är ett bra lag annars. Byt ut till högerbacken. Isak har 5 star fail foot, tror jag. 5 star weak foot? Ja, då är det ett fan bra kort, tror jag. Då är det ett bra kort. I alla fall, till nästa lag. Masip, Eder Militao, Jedlin. Vi har Diego Carlos. Din backlinje kommer vara... Dina två mittbackar kommer vara dyra, okej? Det är det jag kan säga. Dembele kommer vara dyr. Saint-Maximin kommer vara dyr. Paulinho kommer vara hyfsat dyr för brasilianska länken. Och han har jävligt bra stats. Så det kommer vara ett dyrt lag. Men jag gillar hur du har gjort hybriden här. Med kinesiska ligan. Lite Premier League. Lite La Liga. Jag gillar laget. Om du har råd med detta, kör Amir, okej? Så kör på detta. Lätt. I alla fall, han har skrivit Gabriel och Saliba. Okej, Gabriel kommer ha... Där... Okej, han har byggt ett helt Arsenal-lag. Let's go, Emil. Chatten. Ändra ingenting. Perfekt. 30-0 i Weekend League. Let's go. Tag en vecka skålböter som... Okej, får se detta laget då. Nästa lag. Vi har Adama, Ben Yedder. Det här är fett, bror. Hur mycket coins kommer du ha? Hur mycket coins kommer du ha i början? Llorente, Lodi, Eder Militao. Nej, om det är ditt starterlag, kör. Aurier kan du byta ut. Kom igen, du har det här laget och du har Aurier. Jag hade kört Sissoko dock. Chatten, vad säger vi? Sissoko eller Ndombele? Jag säger Sissoko. Kommer Gulashi vara för dyr i början? Jag tror han kommer vara dyr på grund av länkarna. Men han kommer kunna... Jag tror inte han kommer vara så överdrivet dyr faktiskt. Max typ 10-15k alltså. Men det är ganska mycket för målvakt i början också. Men för länkarna som han ger kan han vara dyr. Finken som fortfarande har en fucking bild på mig nu. Oh my god. All right, Anthony, Malen. Vem fan är det där silverkortet? Okej, vad är det här för lag, Finken? Finken, vad är detta för lag, Finken? Det här är ett billigt, jävligt billigt lag. Under 10k alltså. Någon som kan vara dyr, Anthony och Malen kanske är dyra i början. Akanji kan vara dyr. Akanji kanske själv kostar 10k. Chatten, Akanji kommer kosta mycket, tror jag, i början. Men sen resten av laget kommer du ha råd med utan problem alltså. Där har vi Donat Pakuli, så kommer det vid detta laget. Hernandez vänsterback, Upamecano, Akanji, Mbabu, Gulashi, Zakaria och som... Ey, det här är ett lag man kan ha. Här är ett bra lag. Fast det kommer ändå vara ganska dyrt också. Inte så dyrt. Eller jo, Mertens kommer vara jävligt dyr. Okej, det här är dyrt. Nu jag tänker efter, Mertens kommer kosta Donat. Men... Fett bra backlinje, fett bra defensiva mittfältare, bra cams, bra striker. Mertens kan vara dyr, ja, Mertens kan vara jävligt dyr i början. Jag tror det här kortet kan kosta 70k som jag sa ungefär, det här kortet i början. Vi har Mattias som kommer in och skriver mitt lag efter några dagar eller någon dag. Sen in med Alan och Lukas efter en vecka kanske. Okej, Neres, Richarlison, Willian, Limer, Promise. Det är jävligt bra att Promise är i cam nu kan man...
fixa länkar med honom. För att han var vänster ytter förra året, va? Och det fanns inte värsta mittfältarna i den ligan. Habs, jag tror han kan vara en bra vänsterback. Klosterman, Upamecano, Gulacsi. Det är många som har den här trion alltså. Med Upamecano, Gulacsi och Klosterman. Bejerin, Fred, Willian, Richarlison. Jävligt bra. Som sagt, så som du skrev. In med Alan och in med Lukas. För din Willian behöver uppgraderingar. Nästa lag. Jimenez, Adama, Moutinho, Neves, Sissoko. Fett bra lag. Jag hade inte ändrat så mycket. Jo, Moutinho måste ut. In med Alan. In med Alan. Och Bolly kanske har 50 pace eller någonting. Så ut med Bolly också. Chatten, nu kommer jag scrolla ner jävligt långt, okej? Okay? Jag kommer scrolla ner jävligt långt. Ta ett lag härifrån. Vilgot. Hey, let's go. Han har min stream här uppe. Det är det jag gillar med nya iOS. Har ni uppdaterat telefonen, chatten? För er som uppdaterar telefonen på iPhone. Man kan ha typ YouTube, streams, whatever ni vill här uppe. Samtidigt när ni gör någonting annat på telefonen. Så det är fett nice. Så uppdatera er telefon så ni kan kolla på mig samtidigt när ni är inne på grejer. Lacazette, Fekir, Madison, Lemar, Rodrigo, Bakayoko. Spelar Bakayoko fortfarande i Chelsea? Det här kommer vara fett dyrt lag. Bara Varane kommer kosta typ 300k. Monaco, nej han spelar inte där. Okej, okay, så det är svårt att få in honom. Ja, Bakayoko spelar inte i Chelsea så det kommer vara svårt. Och du har för många off-cam. Du har för många spelare off-cam alltså. Okej, okay, vi har Volland, Bejerin, Volland med 73 pace. Perisic har bytt till Inter. Han är tillbaka i Inter. Så han kommer vara svårt att länka med det här laget. Vad så du vet. Bra backlinje. Davis kommer vara lite dyr i början. Så ut med Zakaria. Eller Zakaria, fucking hell. Ut med Volland och ut med Perisic. För de kommer inte kunna komma in i laget. Jerre. Haaland, Paulsen. Forsberg, en kunku. Det här laget, det, alltså det är jävligt många som har Bundesliga-lag helt ärligt. Eller Bundesliga-hybrids som jag har sett idag. Som sagt, det här laget är perfekt. Alltså jag hade kanske tagit ut typ Forsberg. Men Bandu, The Kid, kommer in med Ibrahimovic, Isak. Okej, okay, jag tror han vill bara kul med spelet. Jag tror inte den här killen bryr sig om att vinna. För att, ja. Det här laget, han har Zaha, Fernandes, Sissoko, Saint-Maximin, Martial, Ndidi. Fett jävla bra lag, med fett jävla dyrt lag också, så du vet. Så, ja, jag hade inte, eller jag vet inte om du har råd med detta, men om du har råd, kör. Om du har råd, kör. Vänta, vänta, grabben borde byta plats på Sissoko och Ndidi. Sissoko och Ndidi. Ja, precis, det är sant. Byt plats på Sissoko och Ndidi så du får full kemi. Let's go, kolla på den här. Kolla på det här laget, chatten. Det här är det bästa laget jag har sett. Fast, han spelar Everton nu, men. Melker kommer berätta. Antoni, Alex Teixeira, Everton och Wendell, Renata Augusto, Promes, Dest, Nacho Fernandes, Jordi Masip, Eder Militao och Grimaldo. Det är fett jävla bra lag alltså. Ey, det här är ett billigt lag man kan ha, chatten. Men Eder Militao kan vara dyr i början. Kanske 15-20k. Eller mer kanske 20-25. Nästa lag. Alla i Everton borde bli bra. Okej, okay, okej. Okay. Richarlison. Ey, den här killen har fett bra kort faktiskt. Det har han. Vad heter han? Gaime. Vad heter han? Jag vet fan. Han i alla fall. Han har bra kort. Med Alan, Lo Celso, Bellerabi, Eder Militao. Det är ett bra lag alltså. Det är ett riktigt bra lag. Jag gillar det här laget. Bolazzi med 5-star skills också. Bra lag. Men du har tre defensiva mittfältare här. Så jag vet inte hur du kommer spela in game, men du har tre defensiva mittfältare. Osimhen i Napoli så får alla full kemi. Okej, Sanchez med 79 pace. Är det verkligen smart idé? Celso är defensiv. Men han är inte offensiv direkt. Celso är inte offensiv direkt på spelet. Ska han vara, ska Celso vara offensiv? Han är mer en knappt box to box. Jag tror inte ens han är tillräckligt bra offensivt. Han är inte bra offensivt. Och han är inte bra defensivt heller. Så ska du spela han som cam? Han är dålig i allt. Nej, jag tror han kan vara användbar om du har honom som centimit. Han kanske kan vara decent box to box. Eller funka kanske lite halvt. I alla fall, resten av laget ser bra ut. Han kör Klosterman som högerback. Okej, okay, intressant. Nästa lag här. Sanchez hade jag tagit ut alltså. Sanchez med 79 pace. Jag vet inte om man kommer köra med honom. Jag tror inte om man kan köra med honom alltså. 79 pace. Vi får se dock när FIFA 21 kommer ut. Gervinho, det är sant. Gervinho kan du ha. Eller Douglas Costa, om du har råd med han. Mukiele, högerback. Klosterman. Det är jättemånga som har Klosterman och på Mukano-chatten. Helt ärligt, jag tror de här kan kosta i början alltså. Jag tror de kan kosta lite i början. För att de är så, alla vill ha dem ju. Fan, jag säger, alla vill legit ha typ de här alltså.
Okej, Nyaki Williams med sina 2-star weak foot, tror jag det är. Om inte jag har fel. Apai Gomez har ingen aning om det. Saul Odegaard, Llorente, ett decent mittfält faktiskt. Det är ganska bra mittfält om man ska vara helt ärlig. Semedo spelar inte i Barcelona längre. Han spelar i Wolves, han har bytt. Så han blir lite svår att länka där. Piqué måste ut. Raul Albiol ut. Ganska sega mittbackar. Reguilón spelar i Tottenham just nu. Så det blir lite svårt. Så du vet om det liksom. Okej, okay. Wow, lugna ner dig lite här. Oscar, fuck, ska du, hur mycket FIFA points ska du lägga in? Chatten, det här laget 1 miljon coins. Eller hur? Minst 1 miljon coins för det här laget i början av spelet. Bale, tänk er Bale 500k. Sané 200-300k kanske. 200k, 150-200. Diego Carlos 60-50k. Ter Stegen 50k. Wan-Bissaka 50k. Rashford 50k. Det är över, alltså det här laget måste vara över 1 mille. Minst i alla fall 1 mille. Och någon kommenterade, någon kommenterade här 500k. Bror, jag tror det här är dubbelt. Det här är för bra lag. Gäller att du har Allan dock. Okej, okay, kolla, det här är fucked up. Han har hela det här laget. Så han Calvert-Lewin som striker. Calvert-Lewin som kostar typ 700 coins. Det här är ett billigt lag. Det här är en shout på ett billigt 10k-lag. Legit 10k-lag. Vem är målvakten? Mendy, han som kommer till Chelsea. Det här är 10k-lag för er som vill köra, kanske. Okej, okay, det här är också... Wow! Det här är också 1 miljon coins. Det här är också minst 1 miljon coins. 1,5 miljon. Chatta, jag tror jag är klar med videon. Låt oss avsluta videon. Men jag kommer fortsätta kolla på era lag. Jag kommer fortsätta efter att jag har gjort outrot. Fortsätta kolla på era lag, okej? Okay? All right, boys and girls. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Om ni tyckte om den och vill ha en till del där jag reagerar på era lag, kommentera och likea den här videon. 1000 likes. Kolla chatta vad de skriver här. Du skriver likea videon, prenumerera. De skriver 1000 likes till och med. Och ja, likea videon, prenumerera, okej? Okay? I alla fall, tack så jättemycket för att ni kollat. Prenumerera, likea, följ mig på Instagram, följ mig på Twitter. Följ mig på Twitch också för att ni inte missar såna här framtida streams. I alla fall, ni får säga bra, så ses vi igen i nästa video. Ha det!